står så här. Okej, jag blir nominerade till årets företag hos Fryshuset. Ni kan hjälpa oss vinna genom att rösta på oss. Yes, så det finns en länk här. Ja, röst. Ja, i beskrivningen. Vi har ju inte gjort så mycket uppdaterat här under sommaren. Det kommer till vintern, var inte oroliga. Men som straff så ska vi bada. Det är kallt. Ska du ha mössa? Tre, två, ett. Glöm inte att rösta nu! Ja just det, glöm inte att rösta! Kallt jag antar det! Det är snö i Åre! Backa! Nu går vi in i bilen, nu åker vi hem. Varför satte vi inte igång bastun?